står vi här i Västerås och vi ska hem till en riktig entreprenör. Hon driver både skönhetssalonger, hon har ett eget beautybrand och jobbar med sina sociala kanaler. Häng med hem till Huda, a.k.a. Queen Faily. Alltså förlåt, men har ni sett hennes bil? Alltså hon har alltså brandat bilen. Queen Faily. Vad tror ni namnet kommer ifrån? Det är jag jätteintresserad av att fråga henne. Tänk vad ändå härligt att känna sig att hon liksom kallar sig själv Queen. Va? Det tror jag inte. Men det kan vi fråga. När hon frågade om hon skulle hämta oss, om hon hade kommit på den. Vroom, vroom, tjejer. Hoppa på. Hello Queen! Alltså din bil. Nej, din jäkla Queen alltså. Elin frågade om det är du som kör motorcykel. Nej, det är min man. Jag vill men jag får inte. Han är livrädd. Får du inte? Nej, men han tänker att jag kommer köra säkert snabbt och så. Ja, men det gör väl han också eller? Kan du berätta vad det är för blott? Aha, här inne. Nej, men där är en klubb. Nej, jag skojar. Det är min mans man cave. Han har gjort det till ett biorum. Så ni kan komma in. Här sitter han och spelar PlayStation. Åh gud, det här är alla killars dröm. Och han älskar att bygga Lego. Så han har gjort varenda bil som hänger här. Nej. Ja. Är det liksom Lego-bilar? Ja, som han sitter. Och sen, jag råkade ha sönder den här om dagen. Ja, perfekt. Han var skit. Och så är det snackshörnan. Ja, den här dörren brukar vara låst. För annars kommer ju barnen in och plockar på sig massa. Hur ofta är ni här då? Alltså jag skulle säga i början var vi här jätteofta. Men nu är det mer typ så här, men är det en bra film som har släppts? Då. Barnet älskar det. Typ. Ja, när deras vänner kommer på besök och är det någon så här, Vajana eller något nytt som har släppt. Och de säger, mamma får vi bjuda över våra vänner och kolla på film? Och jag Då blir det bio. Då blir det bio. Hur länge har ni bott i det här huset? Gud, sen 2015. När jag var gravid med mitt andra barn. Så 11 år i år. Ja. Shit vad tiden går nu när du säger 11 år. Det är så här, kommer ni bo här för evigt tror du? Jag bor ju i hus bara för barnens skull. Ja, vi bodde ju i hyreslägenhet innan. Och då var jag så här, jag vill ha hus, jag vill ha trädgård, jag vill ha studsmatta, jag vill ha pool. Man vill ha allt det där liksom. Men sen när man ändå har haft det och förstår hur mycket ansvar det är. Och nu är det min man som är händig och fixar och donar. Men det är så mycket att städa och det är så mycket nej men jag känner bara så här, det är så mycket. Så jag väntar ju bara tills barnen blir stora och flyttar ut. Då kommer jag flytta. Ja, direkt. Nej. Jo, direkt. Tycker du inte det är trevligt? Det är jättetrevligt, det är supermysigt. Men nu har vi ju köpt stuga. Så då känner jag så här, saknar jag det här trädgård och fix och tricks och du vet, pool och allt sånt. Då kan jag bara gå till landet. Ja, alltså, då går du bara dit. Ja, exakt. Är det nära? Det är 1 timme härifrån. Är det kaniner här ute? Ja. Det är det sötaste. Jag hade ju en kanin när jag var liten men jag blev ju allergisk. Så vi fick lov att ta bort Pelle. Nej. Jag gav bort honom till en annan person. Det där är det jobbigaste. Vi hade ju hundar. Ja, vi hade ju hundar och alltså, det var typ det jobbigaste beslutet. Nej. Att hitta ett nytt hem till dem. Det är så hemskt. Men det är jobbigt när man är allergisk. Alltså min man är också allergisk. Ha... Men han stoppar ju i sig massa liksom Desloratadin och allt annat. Och man bara så, det funkar inte så. Gud, jag har inte sett hela ert hem. Alltså... Nej, men jag brukar inte visa sånt på sociala medier. Nej. I'm slipping away. So don't let me go. Vad är det för otroliga ägg då? Nej, men, vet du, jag skrattade åt det här. Jag bara, folk brukar lägga fram värsta frukten och citroner och så här. Så kommer man hem till mig och ser en massa ägg. Men de är så fina. Ja, men det är från våra höns. Har ni höns? Ja, så kylskåpet är fullt. Där ute, har du sett jag det? har inte plats med ägg. Dör! Ja, jag vet. De är såna fina. Så, då får vi... Vad menar du? Du har inte på liksom. Ja, de är jättetama. Alltså, går du... Va? Den där, bara den får syn på dig. Nej, men du jävlar. Ja. Halloj! Alltså, han är jättetam. tuppen, Eller hon. han är på väg. Nej, är det en tjej? Ja, det är en tjej. Det är en tjej. Vi får inte ha tuppar. Nej. Men det här är liksom min mans hobby. Ja, han älskar sånt här. Han har så mycket hobby, känner jag. Ja, det har han. Ni kan få sen. Jag blev så carried ekologiska away. Från frigående höns. Det är så trevligt. Men de är Du vet, jättegoda. Alltså, jag vill ju adoptera en höna ju. Pannkakorna blir jättegula. Alltså bakar man med de här äggen. Alltså det är... Och här är det någon wellness. Allt går så fort här nu. Vi måste backa bandet sen och ta oss tillbaka. Okej, ni får ursäkta. Jag har tvättat kläder. Här är det ingen kemtvätt som gäller. Utan här gör vi allt själva. Ja, här är en stor jäkel. Nej men kolla på dem. Hej! Oj, jag är lite rädd ändå. Nej men gud.
Alltså man tror verkligen att jag bor på ett zoo. Det här är så kul! Välkommen till parken zoo! Nej, ska jag. Kan du hälsa på en, Elin? Tycker ni är snälla? Gillar du? Alltså alla är snälla. De bits inte och sånt. Hur hälsar man då? Hur säger man hej till dem? Pickar de på en eller vad gör Ja, de? ibland på ring. Alltså har du ring och sånt där? Ja, Ser du? titta! De är jättetama för min man Men gud. umgås så mycket med de här. Det här är ju någon speciell sort, eller hur? Ja, På de det här är en silkeshörna. Silkeshörna. Men det är mysigt så här, på Herregud. sommaren man sitter där ute, hörnorna springer fram Ja. till en. Så länge inte jag behöver göra något. För jag är så här, ge inte mig något ansvar när det kommer Det är så till... spännande att ni har hönor. Och sen här då har ni en pool. Här har vi poolen. Oj, Där och det är så här liksom- bubbelpoolaktigt. Det är ett swimspa, så du tränar alltså med dans. Va? Så det kommer alltså Strålar, så du strålar kan så du simma. simmar mot. Så Ja. du tränar med dans liksom. Nej men vissa kommer säga, Jag jo trodde där jag- bor du ute på landet. Jag bara, nej det är en vanlig villaområde. Och så helt plötsligt är det anker och liksom. Men badar ankor? Ja, de har deras Ja. där. Där brukar de gå och bada. Där är de. Ja, de lever ju ändå stort måste jag ju säga. De har ju inte bara en liten inhägnad. Man vet aldrig vad man bjuds på. Exakt. Blir du inte chockad ibland när du går in till dem och bara, men gud det här såg jag inte hemma Jo, hos dig. men det är väldigt Jag kan, sällan det tänka mig, händer. jag kan tänka mig att du blir lite Nu chockad blev jag ibland. jättechockad. Är det sant? Ja. Ja. Ja, men jag hade inte förväntat mig höns. Vad gör man här då? Alltså det här byggde vi egentligen från första början när vi skaffade våra hundar. För vi ville ha det lite mer så här Just separat det. liksom. Men sen så har det bara blivit liksom ett ställe där vi håller typ så här kalas eller typ så här när barnen badar och sånt. Jag säger ni får sitta här och inte komma in för det Ja. blir så slaskigt och blött och alltihopa. Det är perfekt som en liten utedel nästan. Ja. Exakt. Men är det du som jobbar här? Ja, här står jag och tränar. Så har jag mina konsultationer. Så här. Ja, hej. Gör du konsultationer där? Ja, fast då går jag inte på bandet. Då ska Jättekul. de fan avboka Medan. tiden. De bara, var Hej, hej. oprofessionell. Då går jag här. Nej, men här brukar jag ta typ så här med mina samarbetspartner och sånt. Så här, de som jag är väldigt chill med. Ja. De bryr sig inte. De vet ju att jag kan vara var som Ja. helst. De fattar Ja, det att kan jag är vara lite... en höna eller vad som Ja, helst. exakt. De är vana vid mitt liv. Det är ju inte som att jag kommer bli bodybuilder genom att ha den här hörnan. Men det är bara... Du kan ju utveckla det. Exakt. Men det här var ju så kul. Var Ja. det din man som stod på den någon Ja. gång? Jag skrattade så mycket och så hade han på sig den här LED-masken. Ja. Han tycker det är så kul Och med så så här barnen nya också grejer. ju. Han är ju Ja. riktig prylnörd. Ja, han är så det. han blir typ stolt när jag beställer något. Han är bara, så här, "Gud, bra. Ja, En men alltså till jag är så här pryl." tvärtom. Bara, behöver vi verkligen det där? Står du och gör såna här grejer också eller? Nej, faktiskt inte. Nej. Det här använder jag inte. Den tycker jag är så onödig. Jag Ja. brukar bara stå på den typ 10 minuter, 5 minuter. Bara få igång liksom Får jag blodcirkulationen. igång kroppen lite? Ja. Ja. Det har varit så mycket i år. Så jag har varit så här, nej men jag kommer inte stressa mig själv. Jag Nej. kommer göra det jag känner i min takt. Ja. Och jag har ju inte något mål mer än att liksom få in mig lite mer kondition. Vara hälsosam. Ja, exakt. Det räcker för mig, så här små saker bara. Man ska ju få in den där. Ja. Jag berättade för Elin, jag var och gjorde en så hjärtkontroll. För jag var på en sån här hälsoundersökning. Och hon bara, ja, lite mer konditionsträning så kanske du ska få in. Och då sa jag att jag bara, just det. För att ofta tänker jag i alla fall på träning och hälsa för yttre saker. Exakt. Alltså det är ofta det man kanske tänker på. Att man säger, ja man behöver röra på sig. Man behöver. Men jag tänker inte på att just mitt hjärta behöver ju faktiskt, Jag vet. min inre behöver ju Sen tror jag att träning man och glömmer rörelse. bort. Alltså jag kan fortfarande vara så här, tro att jag är 15 år. Ja. Man bara, men gumman alltså du är Nej, jag 33, vet. nu räcker det. Du måste liksom Alltså du upprätthålla, behöver, ja du behöver. Det för oss ju väldigt mycket till att jag vill kolla i din kyl. Min kyl! Japp. Oh my god gumman, där kommer du inte se så mycket frukt och grönt. Åh nej, det är nu du avslöjar. Är det här? Jag sitter och pratar om hälsa. Det, är bara, Är det här? det där är frysen, akta så Här. inte en fårhuvud. Nej men gud, Hoppa fram. fårhuvud, vad Nej, menar ska jag. Nej, men ja, har ju här, slutat bli så. här är det lite Ja. tråkigt. För Vad? att vi har precis kommit hem från stugan så jag har inte, Du har inte handlat? jag har inte handlat. Nej. Lite kål och grejer här. Ja, jag försöker. Ja. Och lite grönsaker. Kål, Sen även lite grönsaker, tårta. broccoli. Ja, för vi ska åka till stugan sen. Och då brukar vi göra lite jordgubbstårta där. Gud vad mysigt. Men alltså mitt kyl är jättetråkigt. Det finns inget märkvärdigt mer än såser. Är det något du alltid har, som du är så alltid har i kylen? Alltså den där den här. Ja. Älskar.
Det är istället för matlagnings... Min son är alltså komjölks... Just det. Ja, proteinmjölksallergiker. Och så är det inte den där osten som är så jävla god. Visst. Fetaost. Ja. Min man är ju besatt av den. Så Den den här. vill han ju gärna ha Uff, vad god den är. i allt. Sallad på maten, med ris. Alltså med den är allt. också så krämig. Ja. Jag älskar ju ost. Och nu har jag ju inte handlat hem ost. Men ost måste jag ha. Jag är ostfreak. Älskar ost. Vad är din så här- favoritmaträtt? Alltså min favoritmaträtt, alltså när det kommer till så här, svensk husmanskost. Nej, vad du vanligt. vill. Jag älskar allt som har med pasta att göra. Jag är riktig pasta, Jag med. Så jävla gott. helst Man önskar ju att man sa en sallad. gräddig och ostig och jag älskar det. En carbonara eller något gott liksom. Precis. Fast halalversion då. Ja, såklart. Men man kan göra utan bacon. Ja, exakt. Och den här kaffemaskinen köpte jag igår. Du, jag såg att din man försökte Alltså jag instruera krigade för att dig. lära mig, så jag är jättestolt över min kopp. Är det Den här det? har jag gjort helt själv. Vill ni ha en Ska du kopp? göra en till mig? Ja, vill jag ha en eller Hennes två? hon la ut att hennes man försökte lära henne. Och det, han har ju typ någon OCD eller någonting. Men på riktigt, de har det i hans familj. Alltså de är jätte så här pedanta. Och han är så här. Och så rengör du Oda. Och så rengör du. Jag bara ja, jag har fattat att man ska rengöra. Han bara nej, för annars kommer det muggla som allt annat. Man bara vad är det som har mugglat hemma hos oss? Han är jättepetig. Så jag bara okej. Är han det? Ja. När träffade ni varandra? Oj, vi vart ett par 2007. Det är snart 20 år sedan Ja, va? det är Visst snart det 20 så? år sedan. Alltså vi var 13 år. Han gick i 6:an eller 7:an. Vad Han sjukt. gick i min kusins klass. Kommer ni härifrån? Alltså, ni... Han är från Skåne. Men hans syster bodde tydligen här. Ja. Vadå, så han var här då? Nu ställer ni för mycket frågor här. Ja, det är det. Samtidigt som du Nej, ska jag göra driver. någon... Man har inte typ jullov och sånt samtidigt. Nej. Så då hade vi att när de kom på besök, då fick liksom Det här jag... är så avancerat måste jag bara säga er. Ja, alltså nej men för så Du ska alltså in med en sån där, ja. Och nu är det singelkopp här du gör. Nu har den ju malt bönorna. Sen skulle man ha den här också och trycka typ. Yes. Jag har sett att de gör så i Espresso House. Ja. Så. Den här ska vi Har du inte sett? ha. Nej, okej. Det är Och så så. lägger man så och så. Har du och jobbat så. på någon så fik någon gång? Aldrig gumman. Har du inte? Nej. Det gjorde jag. Men jag har haft 2 Jobba jobb extra. i mitt liv. Det var telefonförsäljare och så var det att jobba på ett demensboende. Ah! Ja. Vad var roligast? Sen, jag skulle säga demensboende. Alltså där fick du verkligen göra saker som du ändå brinner för. Hjälpa äldre och liksom se till att de har det bra och samtidigt följa liksom, alltså och vara runt omkring alla andra och det sociala. Ja, exakt. Går det bra med laktosfri mjölk? Jättebra. Det är toppen för mig. Så det har varit liksom mina 2 jobb. Sen har jag bara jobbat eget. När började du med ditt eget? Oj, 14-15 år sedan. Vad gjorde du först när du gick ut skolan? Det var då du jobbade med de här jobben eller? Det där är liksom indisk serie tänkte jag säga. När jag tog studenten kom jag in på sjuksköterskeprogrammet i Örnsköldsvik. Va? Du vet att jag är från Örnsköldsvik? Är det sant? Ja. Gumman, det var det tråkigaste staden ever. Förlåt. Var alltså, du där? klaustrofobi. Alltså, vet du vad jag gjorde? Varför just det här? Jag åkte hem efter 24 timmar. Jag var Nej. inte klar där. Åh nej. Alltså jag vet inte om det var något fel på mig eller Tänk om jag dig. var på fel ställe. Hur jag har haft. Men alltså, nej gumman. Nej gumman. Vadå, var det som var så hemskt? I 24 timmar kunde du inte ge Nej dig men lite jag till? kände bara alltså hela auran och allt. Alltså det var så... Förstår du? Jo tack. Jag har ju växt upp där. Nej men jag kände såhär, nej men jag kommer aldrig klara av 3 år här. Alltså Nej. sen är jag sällskapssjuk. Ja. Nej, Så det jag gillar bara man kände inte. såhär, vet du vad? Skitsamma, jag åker hem. Och så får jag ta tag i mitt liv, alltså hitta på något annat. Hade du hittat någon sån här lägenhet och Allt sånt där? var klart, jag hade signat allt. Vad gjorde att det blev i Örnsköldsvik? Alltså man var det sökte enda till jag kom olika... in Ja, på, jag va? fattar. Man sökte Mina till... betyg var ju inte, alltså... Sådär. Oj, tackar. Hoppas det smakar. Från baristan. Exakt. Ja, nu är han stolt över dig, din Ja. man. Det jag ville veta nu var ju... Du måste berätta för alla som inte vet här vad du gör. Vad jag och gör? hur du kom dit. Ja, för att du höll ju på där med i Övik. Ja men gud. Övik. Hur ska jag? Nej. Kan du förstå folk som säger att det heter Dövik? Ja men det förstår jag. Jag sitter i 24 timmar och jag var tillbaka. Och vet du vad det Och du kände pinsammaste det var? en gång till? Jag hade en avskedsfest. Hade du? Ja, han En var va? bara hej då, En hej va? då, vi ses om 3 år. Jag skulle ju studera i 3 år i Örnsköldsvik. Ja. Sen när jag kom tillbaka Nej, efter ja, 24 du hade timmar, ju- vet du hur pinsamt det var? Min farbror bara, är du klar sjuksköterska? Jag bara, alltså nu går det över gränsen. Nej men när jag kom tillbaka då var jag så här, nej men då ska jag göra det jag tycker om att göra och det är att jobba med hudvård. Så då började jag ta många så här, privata utbildningar för att lära mig mer om huden, kroppen, hår, alltså allt möjligt.
jag och min man var då förlovade. Vi hade ju precis förlovat oss. Ja. Ni var så unga. Så jag var 18 år. Och sen när vi fick vår lägenhet så tog jag en 3 bara för att jag ska kunna göra om ett rum till behandlingsrum. I Västerås då? I Västerås. Ja. Då tog jag emot kunder, gjorde allt från fransar till makeup, till hudbehandlingar, alltså alltihopa. Sen började det rulla lite och då öppnade jag min första lilla källarlokal. Men det här är liksom helt outbildad, du bara kör Ja, det? jag tog med privata utbildningar. Det var inte liksom så här att jag hade sjuksköterskeutbildning eller någonting, utan jag körde bara på liksom, utifrån privata utbildningar vad det fanns olika. Men med smink och allt sånt? Sminket och sånt är lite mer självlärd. Där tog jag aldrig någon utbildning eller så. Och sen så började jag med injektioner. Och när jag började med injektioner så var det ett nytt märke som skulle lanseras i Sverige och de ville ju att jag skulle börja med det. Och jag var så här, men jag är ju inte sjuksköterska. Och det var så här, men det är ingen fara, det finns ingen lag. Och jag var så okej, men det känns ju jätteläskigt att spruta in och bara, alltså hallå, typ så. Men jag jobbade med det och jag hade också alltså, läkare, jag hade liksom koll på läget om man säger så. Men sen efter 2 år så kände jag bara så att det här funkar inte. Alltså jag är duktig på det jag gör. Jag vill ha det på papper. Jag vill legitimera mig. Så 2018 hoppade jag på utbildningen i Västerås och då kom jag in med högskoleprovet. Det tänkte jag aldrig på. Nej just det, för det kan man ju göra. Då hade jag sluppit Örnsköldsvik från första början. Men det var en upplevelse-rikare. Då hade jag byggt upp så stor kundkrets. Alltså kunder kommer ju från alla möjliga håll och alltså alla städer och länder. Alltså nej men jag har bra stabil kundkrets. 2021 tog jag examen. Då vart jag legitimerad. Mitt liv var så hemskt under de här 3 åren. För att vi har ju också spa med solarium, vi har liksom andra skönhetsbehandlingar, anställda. Som är verkligen, ditt. Så det var verkligen jättemycket. Och sen öppnade vi i Stockholm, vi hade ju i Malmö. Så det Har du i Stockholm också? Nej, den sålde jag. Nej. För att när jag fick min son sen så var det för mycket för både mig och min man psykiskt. Alltså när man är eget, det är så här. Du är content creator, du är revisor, du är ekonom, du är inköpare, du är chef, du är anställd. Alltså du är allt i allo. Och jag ville ju så gärna ha en sladdis. Så då sa min man på ett villkor att då säljer du företagen, Malmö och Stockholm. För att jag känner inte mig bekväm med att åka och jobba och så är du höggravid och så har du liksom, det är så. Så vi väntade ju ganska länge tills vi hittade rätt köpare för dem. Så nu har vi den i Västerås. När du fick hur stor skillnad är det mellan första 2 barnen? Alltså min yngsta, min sladdis blir ju 3. Och tjejerna? Hon fyller 11, Just den det. äldsta. Så det är ju ändå ett glapp där. Men det är det mysigaste. Ja. Det är Men när du fick då den äldsta, då jobbade du liksom... Ja, jag jobbade. Jag var mitt uppe i min karriär. Men då hade du eget också. När startade du den här? Var det redan där då när du var 18 liksom? Alltså 2014 registrerade jag min första. Du köpte du en lokal liksom? Ja, det var min absolut första och det var så läskigt. Men jag var så här, det är det jag vill. Alltså, jag är jättemycket så här, vad kan hända i worst case? Jag har buffert för 9 månaders uppsägning. Alltså vad ska hända? Jag måste ju testa. Men... Och så har du personalansvar och grejer då också? Vad jobbigt. Alltså det är ju mycket, men det är samtidigt det roligaste jag vet. Alltså jag kan inte tänka mig göra något annat. Nej. Jag har lärt mig däremot att få balansera livet. Det enda jag vill är att få göra det jag älskar. Men det betyder inte att jag vill flyga så högt. Nej. Jag får ju jättemycket liksom möjligheter, men jag säger nej, det här innebär mindre tid med min familj. Nej tack. Nej. Du vet så. Så länge det känns bra så är det bra. Mer än så behöver jag inte. Nej, och det känns Så ändå viktigt för dig med familjen. Ja, och det är den biten. jätteviktigt för mig. För jag är så här, jag kommer inte få tillbaka den här tiden med mina barn. Jag är liksom med mina 2 tjejer, jag tog inte ut en enda dag mammapenning. Så det är liksom, och med min sista så lovade jag mig själv att nu gör du om och du gör rätt. Så är du hemma med. Jag är 3 veckor ledig och det var värsta grejen för mig. 3 veckor mammaledig. Alltså nej, det har jag aldrig gjort innan. Men när blev du en profil? För du har ju ganska mycket följare på Instagram. Alltså jag har aldrig velat bli influencer. Alltså, Hur blev du jag visste inte ens vad influencer var. Jag tror jag lärde mig det för några år sedan. Ja. När vi köpte huset 2015, då började jag lite smått bli så här offentlig för att folk var så nyfikna och tyckte det var så kul att få följa mig. Det finns ju inte så mycket liksom beslöjade med invandrarbakgrund som delar verkligen liksom familj. Så. Vi har ju superduktiga Camilla Hamid, Zeina, de är ju helt otroliga liksom profiler. Men man får inte se så mycket mer där. Förstår du vad jag menar?
personligt eller vad man ska säga. Utan det är mer ett jobb bara. Så jag tror folk tyckte att det var kul att få följa mig och mina resor och min väg till liksom så här, men egen företagare och barn och sådär. Men jag kände mig ändå alltid lite obekväm och typ så här, men gud nu fick jag för många följare. Så nu blev vi privat, så radera och så tog jag bort följare och så vart jag offentlig igen och sen bara nej men nu går det för snabbt så nu stänger vi kontot. Jag höll på så fram och tillbaka hela tiden. Men sen så skulle jag nog säga att jag tycker om att dela med mig. Jag har ju en helt otrolig community som jag älskar att prata med och verkligen genuint älskar. Men jag skulle inte nog säga att jag satsar så hårt på mina sociala medier. Jag filmar om det är något roligt. Jag filmar om jag gillar min outfit. Jag lägger upp så här. Jag försöker hålla en fin balans. Alltså mitt mål är inte att satsa så mycket på mina sociala medier. För att jag vet hur hårt sociala medier kan också påverka psykiskt. Ja, gud. Men det är egentligen ditt vanliga jobb då, som är det du satsar på? Alltså min main business är ju det jag gör på kliniken. Exakt. Och det är det som du ändå lägger ditt liksom, största hjärta i, eller? Och Kaylee. Ja. Hudvård. Du. Brandgumman. Vet du hur många som har hyllat det här? Oh my God, vad kul! Ja. Alltså personer vi har varit hos och verkligen så här, personer som är duktiga. Som säger liksom att formuleringarna och så är väldigt likt andra väldigt stora brands. Alltså att det är så bra produkter. Ja, för att jag kände bara så här. För att jag har ju hållit på med den snart 4 år. Alltså det som tog mest tid, det var ju glowkrämen. Den var hemsk att utveckla. Alltså det var, nej. Men när lanserade du? För de som inte vet så är det då ett beautybrand och det är skincare men också lite... Lite mer också makeup skulle jag säga, lite ingång där. Exakt. Vi lanserade i februari. Så det är så kort tid. Ja, det är så kort tid men det har hänt så jävla mycket under den här korta tiden. Alltså, vi växer och recensionerna och liksom... Gör du det här själv eller? Jag investerar. Nej, annars blir det ju njurar. Ja, annars blir det ju en produkt och så får du ju vänta år innan nästa. Nej, det här hade jag aldrig kunnat göra själv. Men var det alltså, fick du förfrågan så att du, eller är det här något du har drömt om länge? Nej, det är något som jag har drömt om länge. Och alltså investeraren och jag är ju goda vänner. Ja. Så de visste ju om att jag ville göra det här. Och då var så här, kör. Och jag var så här, va? Jag har varit livrädd. Och de bara, Hoda snälla, du har 14 års erfarenhet inom alltså hud. Du kan anatomi, du vet allt med formuleringar. Men jag jobbade ju jättemycket med olika brands på mina sociala medier. Så jag har haft samarbete med hur många hudvårdsprodukter som helst. Sen taggade jag ner det på slutet när jag liksom kände så här att jag behöver fokusera på mitt liksom. Och jag kände bara, ska jag göra en hudvård och skapa fram hudvård? Det finns redan hur bra hudvård på marknaden. Varför ska folk vilja välja mitt? Hela tanken bakom Kaylee är att det ska vara lyx men för bra pris. Förmånlig hudvård. Säljs den bara på egen hemsida nu eller? Just nu ja. Bara efter 5 dagar fick jag förfrågan. Det kan jag tänka mig. Vi behöver dig nu. Ja, det förstår jag. Alltså grejen är så här. Folk tycker att jag är knäpp. Men jag tackade ju ja till första förfrågan. Bara för att jag kände bara så här. Låt mig få lära känna mina kunder. Jag är inte här för att det ska flyga för snabbt. Jag vill veta vad gillar mina kunder. Finns det någon negativ feedback? Jag behöver få reda på det. Vad kan vi utveckla till nästa gång? Mitt mål är inte att finnas hos alla återförsäljare och inte veta ett skit om mina kunder. Alltså då försvinner hela vad jag liksom brinner för. Jag vill ju veta. Det är som att du ska fixa någons hår men du har liksom ögonbindel. Ja. Det är ju inte kul. Nej. Man behöver ju få veta liksom. Man vill ju vara stolt över det man gör. Exakt. Men nej, jag älskar det. Det tar ju enormt mycket tid från mig. Det gör ju det. Men det är därför det är så viktigt att du jobbar med något som du älskar. Men känner du då inte en press när du startar det brandet att du känner att nu måste jag ju göra jättemycket på Instagram så att du kan visa det här för alla? Jo, alltså grejen är så här, många har ju förstått att jag har hållit på med något. För de har ju sett så här, Hoda, vad är det för glowprodukt? Hoda, vad är det för det här? Och jag har varit så här, snart. Och jag vet att det är det värsta ens följare kan veta. Snart får ni veta. Ja, och de är så här, snälla lägg ner. Jag vill ju inte heller att folk ska tro att det här är bara en influencer-brand. Nej. Alltså det här är inte något som jag vill bara sälja och hypa. Alltså jag brukar säga, Kaylee är ingen hype. Den är till för att stanna, för att dina följare kan köpa en gång, men det är ju inte målet. Nej. Målet är ju att de ska köpa om och köpa om. Och ska de göra det, då vill jag göra väldigt genuina liksom, content. Jag vill inte sitta och sälja liksom, på och bara köp det här så får ni det här. Utan så här ser min rutin ut. Så här jobbar produkten. Och så här kan man liksom uppnå. Ja.
Och då vill jag att de själva ska gå in. Jag vill jättegärna utbilda dem. Vad betyder alla formuleringar? Och så får de gå in och läsa och liksom känna efter. Jag vill inte att något ska vara liksom så påträngande. För då känner jag så här, det är inte min grej. Så har du 2 Instagram nu då? Ja. Som du ska råda med? Ja, 4. Jag har ju sparat och men skönhetssidan kommer. När jag går in på min Instagram och blir så här. Och jag trodde det var mycket att ha en. Hur ser du dig själv om 5 år? Hur har liksom allt det här utvecklats? Alltså om 5 år så hoppas jag verkligen att Kaylee har växt alltså, stabilt med flera nya produkter och mycket mer liksom, roliga utmaningar skulle jag säga. Man vet ju aldrig vart vägen kan ta dig. Men om 5 år skulle jag vilja se mig själv i en lite mer lugn period. Jag vill inte hoppa på ett nytt tåg. Det vill jag inte. Det räcker liksom. Det är bra. Sen skulle jag vilja säga att jag hade velat dra ner lite mer på klinikfronten. Alltså en drömscenario för mig, vet du vad det är? Att bara få ha en jätteliten klinik, bara jag. Inga anställda, no, alltså offense. Jag älskar mina anställda. Jag brukar inte kalla dem anställda, jag är såhär, ni är mina kollegor. Ja. Kollegor, familj, that's it. Men jag känner bara så här, ett lugnt liv. Ja, jag förstår. En liten klinik jag kan öppna när jag vill, gå hem när jag vill. Du vet, jag vill inte ha det ansvaret. Så om 5 år hoppas jag att jag kan lägga mer fokus på Kaylee. Och mindre på kliniken. Och mer tid med familjen. Det är liksom mitt... Hur kom ditt Insta-namn till? Alltså gud, jag pratar ju en dialekt som heter Fairy. Det finns ju olika. Det är som man säger skånska, norrländska, du vet så här. Så det är ju Fairy. Jag är ju kurd, så kurdiska dialekten heter Fairy. Och vi är en minoritet, det finns inte så många utav oss. Och Queen vet jag inte vart det kommer ifrån. Alltså ibland när jag säger till mitt namn lite pinsamt, så jag typ byta namn. Jag älskar det. Du bara, är det lite pinsamt? Nej, jag trycker upp det på bilen också, det är inte pinsamt. Alltså förlåt, men har ni sett hennes bil? Alltså hon har alltså brandat bilen. Queen Bailey. Men då är det i alla fall vad heter det bara? Första bokstaven. Så där kom mitt namn liksom. Och sen kände jag bara såhär, skitsamma. Många vet inte ens att jag heter Huda. Så men såhär Queen Bailey, jag bara, jag får ju alltid säga Queen Bailey. Alltså när jag bara, Huda, och de bara, men vem? Jag bara, Queen Bailey. Exakt. Nej men jag är så van. Så namnet har gjort sitt. Så jag heter ju också Hairtalk. Alltså det är ingen som vet vem Emily är. Nej men det är ju fint, det passar ju. Ja, men jag menar bara, Queen Bailey är väl också jättefint? Eller? Ja, jo, typ. Eller? Nej, jag tycker inte, jag ska vara ärlig, jag tycker inte det är jättefint. Men det är det namnet som är och det får vara så. Huda Beauty hade ju inte gått. Nej men då hade jag blivit anmäld av Huda Beauty. Ja, exakt. Det var någon som skrev till mig en gång, bara Huda, jag älskar dina produkter på Sephora. Jag bara, men nu räcker det. Nej, trodde du? Jag bara, gumman, ser ut som att jag är Huda Beauty. Nej, Habibi, det är inte dina produkter också är på Sephora. Ja, you never know. Alltså då man ska kan aldrig... man plocka en av varje. Ja, nej men jag brukar säga att man ska aldrig sluta drömma stort. Det ska man inte. Så det vet du inte. Nej. Nej, jag tycker det är så häftigt. Alltså du bara gör massa saker, bygger brands och så går hönsen här ute. Ja. Alltså det är en blandning av allt. Jag tänker att vi kanske ska röra oss vidare i hemmet eller? Absolut. Men här är alltså en garderob, det ser jag i alla fall. Du gillar kläder och fina saker. Ja. Alltså jag älskar kläder. Och jag älskar allt som har med kläder att göra, tänkte jag säga. Mode och sånt. Tyvärr är ju det här lite för litet för mig. Ja, jag förstår det. Har du någon favoritparfym som står här? Eller står den har ju badrummet. Ja, men då kan vi ta det där. Ja. Men alltså jag har... Det är inte fult. Hade du kommit för 2 år sedan, 3 år sedan, då hade jag haft hur många parfymer som helst. Men nu har jag lärt mig så här, jag tar slut på en och så köper jag en ny. Om inte det är något som går att mixa liksom. För jag känner bara så här, nej, alltså jag hinner aldrig använda. Det här var min första parfym som jag släppte själv. Nej. Ja. Och de är vem eller hur? Det släppte jag med ett annat företag, ett samarbete. Alltså gumman, den gick viral. Oj. Alltså vi sålde 10 000 stycken. Jag menar, doften är lite kvar. Ja, lite. Ja, lite. God. Ja. Typ fräsch men ändå och liksom... än idag folk säger Huda! Jag bara nej, den gjorde sitt. Det kommer inte tillbaka igen. Men ska du göra parfym i ditt egna? Alltså det vill jag. Så gärna. Jag älskar allt som har med doft och hud. Men du vet, allt går hand i hand. Jag vet, det gör ju det. Det här är en riktigt god budgetparfym. Aha, vad är det här för parfym? Sett att normal har fått in den. Marshmallow blush. Är du lite så det är söt? lite så här, den är så lite vanilj, lite marshmallow. Vanilj är det värsta. Jag använder
lite mer oud-parfymer om du vet. Ja, Lite mer så arabiska dofter. Men det har jag där inne. Oud, är inte den... Det är trä eller? Det är trä. Ja, gillar jag med. Jag Jättemycket. gillar lite mer djupa, men inte så, för jag är känslig, jag får lätt huvudvärk. Ja, jag med. Så Jag älskar de här tyngre, men jag kan ju också få helt så... Ja. Går inte. Vad är det i alla dörrar här då? Här har vi min sons rum. Ja. Han sover inte ens Fy fan där. vad gulligt rum. Det är hans kaosrum. också en sån där liten fluffig lampa. Mitt sovrum, alltså det är... Åh. Ja. Men här var det så här lugn och ro. Ja, Vilken exakt. fin... Är det som en sänggavel som går Ja, sådär? det är en sänggavel som går hela vägen. Och jättefint att det blev som hela väggen. Ja. Ni får, den här madrassen, det är ju min mans säng. Är det? Ja, Det är där han sover? Ja, han sover på golvet. Det är sant. Här ligger Nej, han. han gör väl inte det? Jo. Va? Vad menar du? Varför? Jo, men för att min son puttar ju ner honom. Den här sängen kommer inte till användning. Den sängen där inne kommer inte till användning. Nej. För han är klister på mig. Så jag och han sover där och så sover min man här. På den. Ja, jag bara älskling, alltså förlåt, du får brösta 2 år till. Han bara, men alltså när får jag sova på sängen? Ni ser också ut att ha så här skön, alltså så mycket Ja, kuddar jag och goda vet, grejer. stackar. Ja, och så ligger han där på golvet. Ja, tyvärr. Så blev det för honom. Tyvärr. Skulle ni vilja ha fler barn? Nej gumman, Nu är det nog. nu är det bra. Det blir inte 7. Nej, alltså jag älskar barn. Ja. Jag tror om jag hade varit hemmafru kanske jag hade skaffat 2 till. Eller typ om jag bara hade jobbat hemifrån. Typ sådär. Men jag måste ju vara liksom överallt och ingenstans Ja, hela och så- tiden. nej. Jag har inte tid för fler barn. Gud, hur ska man Så säga? de 3 är ju som ett jag har, heltids. ja det är verkligen heltid. Och så allt annat du ska Ja, Oj. mina tjejers rum. älska. Så ser det ut. Och här då såklart. Men här ser jag lite beauty. Ja, Har du men letat de in? är riktiga Ja. beauty kan jag säga. Beauty girls. Min ena dotter är väldigt så här, ordentlig. Ja. Och hon vill jättegärna ha eget rum för hon tycker att hennes lillasyster är stökig. Ja. Men jag är såhär, nej, ni bor tillsammans. När kommer de få varsitt då? Nej men inte Vad det. offrar du då? Har du ett extra rum? Kontorrummet, ja. Jag kan visa dig den, den ligger där borta. Där är kontorrummet. Oj, Här och så har har vi du gäststuga. tvättstuga. Ja. Det här gillar du. Alltså jo. Här kommer man in och man liksom... Man står och viker tvätt och man grejer. Ja. Det här är ju som ett av mina... Ja, alltså det Fler rum. här. Jag lovar, jag tror jag spenderar mer tid här än någon annanstans. Hela Hur tiden. ofta byter du sängkläder? Det är en sak jag undrar med många personer. 2 gånger i veckan. Är det så ofta? Ja. För det här är ju en kul grej. Alltså för ibland när man så här, folk är så eller liksom tänker på grejer. Så kan de ha sina sängkläder typ så. En månad. Nej, alltså jag har 2 gånger i veckan för dels för att mina tjejer de lägger hudlotions och de håller på så här innan säng, så här läggdags och sen min son han dricker vatten eller vad som, alltså det blir alltid smutsigt så jag måste. Hade de varit rena då kanske 1 gång i veckan men de blir ju skitiga. Men du städar allt själv eller? Ja, Ja. Och tyvärr. den där robotdammsugaren. Tyvärr tänkte jag säga. Ja, tyvärr. Här har vi mitt kontorrum. Oj! Ja. Men gud, det här är ju ett beautyrum också såklart. Ja, ett PR-rum. Ett PR-rum. Ett PR-rum. Man också säga. Har du någon som hjälper dig att spela in content för liksom Ja. Kaylee? Ja. Ja. Vi har ju... Tystnad, tagning. Ja, nej men jag har ju liksom personal som sköter Ja, allt hur med många mig. jobbar liksom för dig? Vi är, ska vi se, 1, 2, 3, 4, 5 ungefär. Shit, som jobbar heltid. Ja. Det är ju kundtjänst, det är ju Ja. lite, alltså det är mycket. Det Ja, är, det är inte bara- det är marknadsföringsavdelning, det är ekonomiavdelning, det är alltså nej. Vi är ett helt team. Men man tänker inte på det. Skönt också. Tänk om du skulle rodda allt. Nej, alltså det är inte för mig, mitt ansvarsområde, det är att ta fram produkter, kolla formuleringar, godkänna. Så självklart är jag ju väldigt mycket i allt i alla de här delarna, men inte på heltid. Nej. För jag är lite kontrollfreak. Så jag är såhär, okej, lala, är det någon kund som kanske ställer någon fråga? Jag sa, får jag säga, men då svarar jag på det här. Typ så. Ja, för att du jag också tycker vill det är viktigt- veta. Ja, jag tycker Ja. det är viktigt att vara delaktig i det du själv bygger. Annars är det inte kul. Nej. Så det, jag Nej, tycker sånt inte är bara sätta jätteviktigt. sitt namn på någonting. Ja, det alltså, förstår nej, inte jag gillar när inte folk sånt. gör. Jag gillar inte sånt. Vad är allt här då? Nej, men allt det här är liksom vinterjackor, Ja. pälsjackor, ja. Diverse. Ja. Skor. Ja. Det är inget kul här inne. Är det inte. Nej, inget. Vad är det där? Det här är en...
Är det en liten ugn? Eller? Ja, det är tandoori-ugn som man gör bröd i. Den ligger här i Den mitt ligger här. kontor. Ja, det Ja. finns ingen plats. Nej, men när vi renoverar köket så la jag den här så länge för luckorna fattas ju. Ja. Så jag har ingenstans att Sen lägga ska den in där. Sen ska den in där, Så du kan definitivt. baka bröd. Här har vi tjejernas. Har de eget? Ja, de får inte komma in i våran för att Nej. när de borstar tänderna, det är tandkräm överallt och det är så här, de har inte spolat. Nej, jag orkar inte. Nej, Så jag bara, vet ni vad, ni har koll på er egen toalett. Tack, kom inte in i vårat. Ja. Kolla inte på mig. I'm a strict mother. Ja. Och här har vi det stora badrummet. Oj, så trevligt. Här börjar man och duscha. Ja. Är du här så börjar man ren, duscha. då duschar du liksom 2 gånger per dag också då? Du som byter sängkläder hela tiden. Alltså nej, nu har jag färgat håret och min frisör har sagt att jag inte får färga med, alltså duscha med håret mer än en gång i veckan. Så jag får panik. Men kroppen duschar inte. Ja. Men håret, hon är såhär, Men håret är ju sällan man tvättar. Ja, så då, nu har jag sänkt det. Ja. Fast jag är lite mer badkarsmänniska. Jag med. Älskar. För att min mamma var såhär, ska vi plocka bort badkaret Hoda? Jag bara nej. Alltså för att har jag jobbat, trött, sliten. Det som kan få mig att bara känna så här ett lugn. Det är att ligga alltså badkar. Exakt likadant. Det är det De är enda bra. som får mig att bara, Ja. nu. Så jag sa nej, jag kan inte stå i duschen och bara... Nej, så jobbigt att jag stå vill där. ligga. Ja. Det är så Jag vill ligga mysigt i tycker jag. badkaret. Vad har du för produkter här? De här har tjejerna faktiskt köpt. Aha. Stor pack. Jag har själv aldrig testat den. Men det ska vara någon marockansk arganolja, shampoo från Argan Midas. Jag har faktiskt inte testat den. Jag använder bara Kerastas. Den har jag också just nu. Alltså Ida Varg, det här är verkligen vispgrädde på Och så kroppen. luktar så, jag vet inte vad den luktar. Ja, den här luktar lite mer... Juicy sorbet, vad kan det vara? Frukt. Ja, Ja, exakt. du gillar inte frukt. Nej. Jag är känslig för det mesta. Ja. Både frukt, ingen vanilj. frukt, ingen vanilj. Och vad är det kvar gumman? Nej, det finns inget. Jo, sådana här rena saker. Ja, du gillar kanske lite Clean. mer Nej, ingen Ja, frukt. citrus, jättegott. Ja, lite mer citron. Typ. Ja, jättebra. Eller då lite mer så här tunga. Lite Ja, jag fattar. trä. och Ja, lite jag såna förstår. grejer. Hade du gillat den här parfymen då? Jag ska visa dig. Är det här din... Det här är min. This is mine. Oj, nu kommer det lite Vadå? nyheter här Oj. som inte vi har men gått kul. ut med. Ja. Men skitsamma nu. Den här, alltså för er som åker till Dubai. Den här oljeparfymen från Al Jazeera, gumman, Bra. jag älskar. ska Man får vi se se. vad du tycker. Här. Vad ska jag dofta? Lägg här? det lite så här. Eller ja, du kanske inte gillar den. Dofta först. Den blir godare när den har fått sitta ett tag. Jag tar lite. Eller tycker att den är för djup. Nej, inte för djup. Det är bara någonting där som... den kan nog vara bättre på. Alltså den är så... Jag dör för den här. Men du, hudvården är den här i. För jag tänkte vi ska gå igenom... vart har du alla produkter? Alltså vart är Kerastase då? Du har ju liksom skiffat ner allt. Här har Ja, jag gumman. här. Där har vi. The next one. Oj, Då är jag... Okej, kan du inte ta upp det du brukar använda då? Vad har du för typ av hår? Okej, jag skulle nog säga att jag har skandinaviskt hår. Ja, jag vet. Nu har jag ju färgat håret till mycket ljusare. Okej. Så då kan jag faktiskt tipsa om dessa. De här älskar jag. Älskar. Men jag kör den som, för det här är ju typ för att hålla det blonda, men det är ljusare. Exakt. Jag har den som är silverschampo, det finns ju också. Det här är silverschampot. Jaha, är det det? Ja. Ja, Men jag då tror är de det har den. bytt kanske. För jag tror jag vet vilken du menar. Men då är det silverschampot, ja. Exakt, den här kör jag en gång i veckan. Ja. Och sen för övrigt är det den här, liksom övriga dagar. Och sen den här inpackningen kör jag. Älskar. Alltså den här, håret blir som smör. Nej, den är så återfuktande Nej, och men jag trevlig. älskar den. Alltså jag älskar den här. Ja, den är riktigt bra. Så det här är liksom när det kommer till hår. Men då är ditt hår då, alltså då behandlar ju du det, alltså, vilket gör att det blir lite slitet kanske då? Ja. Nu hade jag inte färgat mitt hår alls. Och jag gick all in förra månaden. Jag hade liksom mitt originala hårfärg. Ja. Men då är hade du aldrig ju mörk, rört eller hur? den. Ja, Ja. jag har mörkt hår. Jag kände bara så här, vet du vad? Alltså jag vill göra en livsförändring. Alltså nu räcker det. Nu är så jävla tråkig. Nu räcker det. Ja. Jag bara klipp och färga. Så här vill jag se ut. Så vi ser en bild från Pinterest. Och hon bara, vad har hänt med dig? Jag bara, nej men gumman, jag behöver en förändring. Hörrni, om ni också sitter där hemma just nu och känner att håret är torrt,
tråkigt, livlöst efter sommaren så har jag en väldigt rolig nyhet till er. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Orpay. Och de har lanserat Bond Building Elixir. I den här serien som ni kanske har sett innan, det är en väldigt stärkande serie. Jag älskar doften på det här. Här är schampot och balsamet sedan innan. Och det här kan vara bra att grunda med om man känner som sagt att nu är håret slitet efter sommaren. Men sen ska vi prata om den här leave-in-behandlingen. Den här produkten är då utformat efter ett hår som är svagt, skört, det är slitet, det kanske har värmebehandlats, det har varit ute i solen, man borstar det och sliter på det. Så den här produkten så tar man i den efter man har tvättat håret. Och det som är så unikt med den här produkten, det är att den går in och jobbar med hela 3 stycken bindningar i håret. Och bindningarna i håret, de går av och förslits när vi till exempel bleker håret, är ute i solen, färgar det, helt enkelt när det kommer in slitage, alltså värmebehandlingar och så vidare. Då sliter vi på de här bindningarna och den här går in djupt i hårstrået och stärker upp de här bindningarna. Och när vi gör det så får vi ett starkare hår, mer motståndskraftigt, vilket gör att det klarar av liksom den här värmen och när vi färgar det. Och vi återfuktar också håret inifrån. Den har också en time release teknologi, vilket funkar som så att den inte bara funkar direkt när du applicerar den på håret, utan de här ingredienserna frigörs över tiden så att den funkar liksom över en längre tid och inte bara direkt när du applicerar det. Den innehåller också bland annat 11 aminosyror, så den går verkligen in och återfuktar håret, gör det glansigare, stärker upp det. Alltså det är som en riktig cocktail så här efter sommaren, och inte bara nu, utan om ni precis som mig gillar att man värmebehandlar håret, man bleker det, färgar det, man kanske är ute i solen, då är det en sån här produkt som vi behöver för att hela tiden stärka upp håret och vårda det. Och ni vet hur mycket jag har tjatat om leave-in produkter, och det är precis det här det är. Så när du har tvättat håret, handdukstorkat det, då tar du i den här produkten och den kommer i en så här fin glasflaska. Den har en ultralätt konsistens så håret blir inte fett. Utan så här mycket kan ni ta in det i händerna så här. Och sen fördela det jämnt i håret. Och det här gör ni som sagt när det är handdukstorkat. Och den här doften, alltså det är en så lyxig, härlig doft. Som att man har varit hos frisören varje gång. Fördela in det i håret och sen kan du styla det precis som du vill. Och som sagt med fördel då att använda det tillsammans med de andra produkterna för att verkligen gå in och vårda håret. Men jag tycker att en sån här produkt är otrolig att lägga till vilken rutin du än har. För att den som sagt går in och jobbar så mycket med hårstrået och vårdar inifrån. Och alla de här produkterna har jag länkat här under videon precis som vanligt. Nu återgår vi till badrumsskåpet. Men vad använder du mer då som leave-in och grejer? För då skadar du det lite grann. Ja, alltså jag kör jättemycket från återigen Kerastase. Här har vi ett kvällsserum som jag älskar. Den här kör jag. På kvällen? Ja, på kvällen. Jag älskar också det här märket. Ja. Lador. Har du testat det balsamet som är i den serien? Nej, det hade du älskat. Det är också håret till silke. De här älskar jag. Det här är liksom mina favvisar. Gud vad roligt. Gillar. Ja. Jag tycker också de är jättebra. Men du borde verkligen testa balsamet. Du ska älska det. Det är som en balsaminpackning. Jag har håret till silke i en blå tub. Det lät ju bra. Jag älskar saker som doftar. Ja. Alltså det får jättegärna vara bra. Men det är ett plus om det doftar gott. Jag är ju mycket för doft. Kroppsvård, doft, tack. Deo, doft. Jag vet. Doft. Alltså det är så här. Jag går mycket också på doft. Är produkten svinbra men dålig doft, då kanske jag måste byta. Jag körde jättemycket under your skin förut. Det enda negativa som jag tyckte var att det fanns ingen doft. Nej, jag vet. Så jag kände så här, alltså kom igen. Så då gick jag in istället med massa serum och hårspray bara för att det liksom skulle dofta. Vad tar du mer här då? Är det någon kropp eller är det... Alltså det här har jag faktiskt börjat nyligen med när jag duschar. Bara liksom så här. Jag inbillar mig att det är bra för lite förbättrat så att man inte får celluliter och sånt här. Ja. Har du sett någon skillnad? Nej, man masserar lite. Alltså, jag har bara kört den typ kanske någon månad. Jag har inte sett någon jättestor Hur hård skillnad. är den? Alltså den är inte så hård. Nej, men mer bara för att Ja, jag känner bara så här. sätta igång. Jag vet inte, jag lurar mig själv att den är bra. Ja. Och sen, jag använde innan från Sunday. Men den tyckte jag blev lite som en hinna på kroppen liksom. Så är lite Ida var. Ja, Ida Var kör jag faktiskt ganska mycket. Doftar Jag gott. gillar doften. Alltså jag gillar hur den känns på huden. Jag gillar när saker och ting sjunker in snabbt. Jag vill inte att det ska bli som en hinna. Nej, så inte jag heller. Kletigt. För då blir jag så här, då vill jag inte ha. Men då tycker jag inte det gör något heller. Då bara är det ju där. Vad var det här sa du? Jag älskar att ta hand om mina tänder. Så Ja, där är så här. är det en sån? Ja.
Den är så här flush. Flush. Ja, jag älskar det. De här två är favoriter. Ja, Bronsa och Ida Weiss. Ja. Self-tan. Exakt. Den brukar jag och min man fuska med. Nu har jag solat bara för att det är ju sommar. Men när man känner Solar sig du blek. ansiktet? Ja. Alltså det är ju inte att jag ligger så här. Nej. Men alltså, det blir ju Du att får lite jag har så stark pigment. Ja. Men sen har jag fuskat också någon gång med solarium. Det ska man ju absolut inte. No recommendations. Du som kan hud om någon vet väl att det är bra. Jag vet. Alltså jag höll mig ett år. Och sen var jag så här. Vet du vad, jag orkar inte. För det är bara mitt ansikte. Även om jag har solskyddsfaktor. Man får ju ändå färg. Ja. Men vad händer med kroppen? Alltså gumman, det ser ju inte bra ut. Nej. När du har linne och sen bara hej. Alltså nej. Så då kände jag så här, vet du vad? Men du är duktig på SPF eller? Ja, Annars? jag Ja. brukar använda de här två. När det kommer till SPF. Dessa två Yes. kör jag. Jag gillar dem också jättemycket. Vad har du mer här då? Josefin Ja, Kiss. just det. Hon startade ett sånt babymärke. Och vet du, jag gillar det. Ja, det såg också väldigt fint ut. Jag gillade Jag gillar designen den. på Jag dem. läste innehållet och allt. Jag tycker det är bra grejer liksom. Ja, det är det är body oil och så är det där. Body wash. Jag tycker de var så fin. Alltså, clean. Deras body lotion för barn är bra. För att min son har så här lite små plitor. Han har väldigt känslig eksemhud. Och alltså jag blev chockad efter bara en veckas användning. Ja, nej men på riktigt. kul. Jag ska faktiskt tipsa om den på mina sociala medier. Ja, just det. Och så är de ju såklart inte något parfymerat. Ja, nej men det är klart. Här är min mans tråkig. Han har ju bara maskiner för han är Jag så säger hårig. han håller också på med en massa tan revel och Han dylikt här. älskar Tamara. Ja. Han älskar det. Och så har han den här också från Bronza. Ja. Han är mycket för vax och hår. Alltså, han, jag måste bara säga så här. Han tar hand om sig. Hans skägg, hans hår. Och jag älskar det. Ja! För jag tror jag hade typ tagit åt mig ifall han hade varit så här obrydd. Vet du vad han köpte till mig en gång? Nej. Vill du veta? Ja, här. Ja, vet du att jag stod och verkligen så här, undrar om det är det när du kollade på trimmer, en nästrimmer. Han köpte en nästrimmer till mig. Han bara, ibland älskling så sticker det ut lite hår från din... Vilken nästrimmer. Jag bara, du köpt en fucking nästrimmer till mig. Han bara, du får ta bort håret. Ja, alltså efter att han vet köpte du- det till mig, nu blir jag så här, men gud det är sant. Du vet, så här. Nu tar du hand om liksom näsan Ja. också. Är det där någon fotfil eller vad är det? Ja, det kör du också. Det kör jag ibland, men jag går ju faktiskt på pedicure. Så då behöver jag inte använda den så ofta. Men Du den gör är nice. pedikyr och sen gör du säkert dina naglar också eller? Alltså naglar gör jag inte så ofta. Det här gjorde jag bara för att jag skulle spela in någon content, så jag ska ta bort dem. Jaha, Ja. annars har du ingenting Nej. eller? Ska vi gå in på din övriga skincare eller? Jag vill se mina roliga maskiner. Jo, jättegärna. De här. Det Är här en till händer. nästrimmer? Nej. Det här händer bara Ja, jag ser när det. jag har lust och tid. Alltså jag älskar. Alltså den suger ut. Men gör den verkligen det? Ja, Det gör gumman, alltså det här, du får blåmärken utav den. Aha, för oj. den är så stark. Ja. Jag köpte den utomlands. Och den liksom tar bort porer, rengör. Men du blir verkligen, alltså du måste vara snabb. Du Så måste den vara... suger fast lite och så drar den ut. Exakt, jag älskar den här. Men jag ser också att du har den här som det blev sånt snack om. Back in the days. Skin roller. Ja, vad tycker du om det? Den är nice. Men du måste använda den rätt och du måste verkligen desinficera ordentligt. För annars kan du, alltså gör du det fel, du kommer skada hudbarriären. Jag har desinficerat den och gett den till min man för att han ska liksom köra på håret. För han har gjort hårtransplantation. Så då har jag tipsat om att köra den och sen får han lägga hårserum. Då sugs det in För mycket. det har jag faktiskt haft lite kunder som gör. De kör den här för den är ju lite så här små nålar typ. Och sen kör de serum och de får bra resultat. Jättebra. Men just i Nej, ansiktet, när jag kör kanske 1 till 2 gånger mikroneedling på kliniken. Och det är när jag verkligen känner så här varje halvår. Ja. Sen har man hudproblem, absolut. Man borde köra kanske 4-5 gånger per år. Ja. Men 1 till 2 gånger kör jag mikroneedling och jag tycker det räcker. Men din hud är otrolig. Du måste ju ha bra hudvård i Har den vardagen. alltid och varit sen- sådär? Jag skulle nog säga att jag aldrig haft någon problemhud. Nej. För att jag alltid tagit hand om den. Men slarvar jag gumman. Porer direkt. Ja, man finnar och så. Får du det? Finnar, alltså sover jag med makeup, finnar direkt. Använder jag inte tillräckligt med solskydd, jag får direkt pigmentering. Jag ser ut som Pippi på en gång. Vad är det där då från... Är det Det Foreo? här är Red Light till håret. Det köpte jag också till min man. Gillar du red light i övrigt? Alltså till Alltså ansiktet ansiktet, så? ja. Kroppen, ja. Vi har ju det i bastun på Har ni jobbet. det? Ja. Så Sätter det du är det? nice. Nej, alltså jag har aldrig tid. Nej. Det är så här, Du skulle vilja ja. om det gick. Man hinner inte. Jag älskar. Den här. Den är nice. Men det är sådana här grejer köper man på sig. Upplever du använder någonting man med inte din ens. hårbotten? Alltså kan den bli påverkad av att du har
alltså slöjan på? Att du känner att du liksom vill använda något Alltså vet du vad? Jag har haft slöja sedan jag var 9 år. Jag var ganska liten när jag tog på mig slöja. Så jag har jättesvårt att typ förstå hur håret har förändrats. Ja, förstår du? Skulle det vara utan? Ja, liksom. hade jag nog börjat kanske för 3-4 år sedan, då kanske jag hade kunnat liksom så. Men jag är väldigt noga nu med vilka slöjor jag köper. De måste ändå kunna andas liksom. Inte stänga alldeles för hårt. Nej. För annars börjar det liksom tappa väldigt mycket. Och för Precis. många har ju en sån här undercap. Och då stänger de slöjan ganska hårt. Även att vi stänger håret liksom så. Man ska inte stänga för hårt heller. Nej. Så jag börjar stänga det lite lösare. Och så har jag en liten större tofs. Som håller liksom allting så att den inte liksom... Nej, men för det är ju samma som många som liksom har keps eller massa sådana saker. Kan ju få lite problem med hårbotten. Eller att man drar det för tight kan man ju få lite håravfall liksom här också. Men den största skillnaden skulle jag säga att mitt hårbotten har aldrig mått så bra sen jag började faktiskt sluta sova med blött hår. Exakt. Alltså vet bra att du, säger ett tag jag bara, vad är det? Är det mjäll eller eksem eller vad är det för problem? Och sen så tänkte jag så här, nej men gud, det måste vara att jag sover med blött hår. Och sen investerade jag i en hårfön. Inte Dyson, från Rösta, men jag älskar den. Ja. För jag stylar inte och så, det är ingen som ser mitt hår. Nej. Så det är så här, det räcker för mig bara. Men mitt hår har aldrig mått bättre. Nej, vet du, det är en av mina viktigaste grejer jag säger till alla. Sov inte med blött hår. Ja. För det kan ju bli svamp i hårbotten. För det blir ju så, ja men du vet ju med hud och allting. För jag märker det på mina döttrar också. De har ju jättelångt och fint hår. Och jag är så här, för förut kunde de duscha, så gjorde jag fläta och sen så här. Men nu är det så här, aldrig. Ni sover inte förrän håret är helt torrt. Nej. Har du något mer där eller ska vi gå till nästa låda? Nej, vi kan gå till nästa låda. Inga favoriter? Jo, alltså jag gillar, det här var innan jag liksom tog fram min egen. Ja, den här, stor Love favorit. It. Dr. Circle, The Mantle, Yes. det här, The Dream Mask. The Dream Mask, det gillar vi också. Ja. Hade du så här någon brand som du har inspirerats av overall? Är det något så här som du bara, de här branden gör det så bra eller? Min glowkräm, innan jag använde den så var det jättemycket Peter Thomas Roth. Just det, den Hans här. glow. Jag hypade ju den alltså, till varenda människa. Men jag kände bara att jag vill få en kräm som håller. Alltså glowet ska sitta som ett berg. Ja. Det är det jag vill. Jag vill inte sitta och fylla på och ha det i väskan och hålla på sådär. Så där kommer mycket inspiration från det. Men jag skulle säga också väldigt mycket från Estée Lauder. Alltså hur de liksom formulerar vissa när det kommer till makeup, när det kommer till annat. Sensai, Filorga. Jag har ju alla mina liksom, favoriter och det är ju lite lyx. Så det är det jag menar. Jag har velat få det här lyxformulan fast till förmånligare pris. Men också mycket hur du mixar. För vissa kan man säga, men jag har använt retinol och då har inte, man bara, fast Ja, vilken typ. vilken typ? Och i vilken formula? Det skiljer sig jättemycket. Gud, ja. Jag har ju mina favoriter, absolut, som jag har kört väldigt mycket förut och liksom inspirerats enormt mycket utav och de är ju otroliga. Ja, så jag kommer öppna lådan här nu. Ja, gör det. Men vad är det något här vi inte får visa? Nej men skitsamma, de Nu kommer ju visar inte vi det förstå. eller? Vadå inte förstå? Ja, men skit, eller jo, de kommer förstå. Nej men det här är okej. Vi har Okej. inte, vissa grejer lite så här. Okej. Ja. Berätta. Hur börjar man? Vad gör man? Jag skrev ju det till dig förut att mina produkter är ju en flyttlåda. Ja. För jag lever ju just nu i Men vet du vad, flyttlådan. gumman? Nej, då. Jag har förberett. Åh, vad jag jag längtar. tyckte så synd om dig när du sa så här. Hon kommer få stress och så ska hon... Ja, hon vem ska orkar leta. leta? Förlåt, inte ens jag hade gjort det. Jag hade bara förlåt. Nej, jag kolla på Hejdå. de där flyttlådorna och bara, det är så 100 plus De flyttlådor. håller Jag ändå bara, i några år, gumman. ja, Så de är ju worries. oöppnade. Så Ja, ja. så no worries. Men jag har ju fått känt på dem hemma hos alla andra jag har varit hemma hos. Ja, vad kul. Rutinen. Ja. Om vi ska gå igenom rutinen. Så självklart, en rutin behöver inte innebära 15 produkter. Nej. En rutin kan innebära 3 produkter, 2 produkter, 4, 5. Ja. Så det beror lite på vad man har för hud, vad man är ute efter och så vidare. Men nu går vi igenom liksom våra. Ja. Här har vi vår otroliga Twist and Clean. Ja, det är en sån. Ja. Älskar. Älskar Såna här den som här, man gumman. får göra. Det, Jag ja, gör. det är med chiasmör Kolla och här. kokosolja. Hur trevligt det här är. Då Alltså, kommer den upp där i rengöringen. ja. Så. Dofta på den. Jag vet. Alltså jag älskar det är som smör. Det är som smör men ändå... Den är jättehärlig. Blir den lite fet så du känner att du måste in en Nej, till? nej. Det går bra med bara den. Alltså grejen är, det viktigaste för mig var att den inte får vara uttorkande. Ja. Det värsta jag vet är att tvätta ansiktet och sen bara
Alltså du vet så här, hela ansiktet så här. Så den är mitt emellan. Jag skulle inte säga att du känner dig oljig efter. Nej. Du känner det bara återfuktat. That's it liksom. Och man får otroligt fin glow utav den också. Den innehåller ju LHA och PHA så den ger ju lite det här glow skin texture. Yes. Sen går vi in med det här. Mina egna absolut favoriter var ju Exuviance innan jag... Är det pads? Ja, alltså mina absolut... Så jag var så här... Jag älskar ju dem så mycket. Mina måste vara bättre. Alltså Exuviance padsen, de är ju mina favvosar. Men gud, jag ser det är något ändå i liknande. Du kan kläm, känn, dofta. Alltså de här, det var absolut alltså, toppsäljare. De säljs som det smör. förstår jag verkligen. Alltså de säljs som smör. De har en liksom lite lättare doft än den Exuviance. För den kan ju vara lite så wow, stickig. Exakt. Den här innehåller dock väldigt låg dos utav retinol också. Bara för att få det här lite extra. Hur går det nu då när det är sol och så? Grejen är så här, så länge du har ändå solskyddsfaktor, det är så låg dos. Ja. Den kommer inte vara så det är inte som att du lägger en 5 liksom. Nej. Alltså det är LHA, BHA, det är alltså lugnande. Ja, Så det är att väl liksom, det man har älskat med Exuviance padsen också, att det är det här lite exfolierande men också lite lugnande och liksom för det uppiggande typ. viktigaste för mig är, som själv jobbar med hudvård vardagligen, alltså det får inte förstöra din hudbarriär. Nej. Ska du gå in med något som är lite lätt exfolierande, då vill man också ha något lite mer lugnande. Som vitamin E, centella, Zika. Alltså man vill ändå liksom stödja barriären och förstärka den. Så det är ju liksom, det var det absolut liksom fokus. Att mycket barriärstärkande och inte bara, vilket fin glow. Den ska jobba med din hud. Den ska ha liksom en betyda. Förstår du? Det ska betyda något ingen vits att vi använder för huden. Ja. Efter den här så går jag ju in med vårt serum. Den här är otrolig. Det med... Vilken kul förpackning. Att den är typ snart slut, men jag har den extra. Hydrating, barrier strengthening, niacinamid, hyaluronsyra och ceramider. Ja, vad tyckte du om min föreläsning? Ja, det där. Det här är en riktig maxad produkt. Alltså, har man lite problem med ytliga pigmenteringar och sånt, alltså den i samband med glowpadsen, alltså wow. Men egentligen innan den så lägger jag den här. Men jag lägger den här. Jag vet inte, du som älskar Rhode. Sluta. Jag får lite på handen. Testa och se vad du tycker. Gud. Jag längtar. Den här kommer ju säkert bli en ny stor säljare, tror inte du? Jo. Den här är sjuk i huvudet, brukar jag säga. Magisk. En liten härlig lyster här, hörni. Och jag älskar den här typen av produkt. Alltså när jag lägger den här och serumet. Klapp i klapp. Vi har vår eye serum med lax-DNA. Alltså den här är otrolig. Den är så nice, den är så nice. Alltså kommer ni ju utveckla det och göra en alltså så här body, hår, smink. Alltså är det något där ni vill göra? Allt eller? 100%. Även hår? Skulle du vilja det? Håller du på med det? Men ställer du för många frågor, gumman? Jag gillar det. Nej, jag skojar. Den här, alltså vi släppte den här lanserade vi ganska nyligen. Det är 84% kollagenvatten. Den här var det någon som nyligen la ut. Vem var det? Ja, kanske gissa på Lisa? Lisa Borg? Kan det ha varit? Ja, hon tipsade om den. För jag vet att jag såg den på Instagram. Alltså den ger verkligen the plumping effekt. Är det en mist? Som är som i en gelform? Ja, testa den. Okay. Oj, vad trevligt. Du kommer märka och du kommer känna att huden blir lite så här plampad utav den. Som din hud. Det är allt jag vill ha. Den är så nice. Jag vill också veta liksom behandling. Alltså vad gör du för behandlingar i ditt ansikte? I mitt ansikte? Jag kör botox var 6:e månad. Mikroneedling 2 gånger per år kör jag. Du ser ju så plumpad ut underifrån. Är det något så boost? Nej. Är det dina gener eller vad är det som gör att du ser så plumpt ut? Ja, mamma. Jag skulle nog säga, det här låter verkligen så här, men det är verkligen att man tar hand om sin hud med rätt produkter. Jag lovar dig. Tar jag inte hand om min hud, den ser död ut. Den ser torr ut, det är porer. Alltså, förstår du? Det är liksom... Så jag är verkligen så här, på morgonen när jag vaknar, jag är så här, skincare. Alltså det är så här, direkt. Hur duktig är du med andra delar? Vet du vad, jag ska säga med kroppen är jag skitdålig. Dekolletaget fine. Men alltså jag har inte kommit längre än så. Men det känns också som att vi går, alltså när man kollar på produkter som kommer och så. Nu mycket när jag var i både Korea och USA. Mycket börjar komma så här händer och så. Alltså man kan använda det här såklart för händerna. Ja, alltså, men ändå att man så här tar hand om. Jag har ju gått ut med det så jag kan ju liksom visa er.
Den här har jag hållit på med nu i snart 1,5 år. Det är en handkräm med retinol. Ja, men gud jag älskar att det är, för varför har inte det kommit än hit? Jag jagade ju, eller vadå är det? Nej, Som att jag ska det här var den förra sampeln. Ja, är det därför masker och sånt som du hade? Ja. Är det också då? Aha. Nej. Det måste grejer. Gud vad nu tar vi det lite, vi håller oss här. Ska ni göra några eye-patches och sånt? Vi har ju eye-patcherna, de lanserade vi ju förra veckan gumman. Men gud, förra veckan! Med LaxStena. Vilka trevliga. Jag älskar den här. De här har du ju fått i din fina bag. Vad trevligt. Jag älskar den här, vad säger man? Själva strukturen ja, eller? strukturen. Ja. För jag tycker de sitter De här är så bra. så nice. Alltså, De sitter de så glider inte ner. Nej. De håller sig på sin plats. Sitter så bra här, vet Det är ni. niacinamid för uppljusande. Det är lugnande. Det är deep puffing. Alltså jag älskar. Jag älskar verkligen. Jättetrevligt. Görs de i Korea eller? De här görs i Korea, ja. Vi I har can see. både fabrik i Sydkorea, 2 stycken i Sydkorea, om inte 3 nu. Och så har vi 1 i Sverige. Så det är lite mix. Det beror på vad vi är ute efter. Vad man ska liksom. ha. Ja. Alltså jag är ändå stolt över fabriken i Sverige också. De har ju liksom gjort det här, vår otroliga ögonkräm som folk bara dör för. Den innehåller bakuchiol. Så det är ingen retinol. Nej. Så jag är glad att jag inte gick vidare med retinol för många kan reagera på Jag det. vet. Och sen är det många gravida och ammande som inte använder den. Nej. Sen har vi lagt in så här ljusreflekterande mineraler. Så du får verkligen så här uppljusande effekt alltså på en gång. Alltså det blir verkligen, du behöver inte ens någon concealer. Jag har ju ingen smink idag förutom blush på kinderna. Förlåt. Trodde du att jag var makeup på huden? Men det är som en förolämpning att du säger Nej att du men det är inte har sant. Jag har bara jättelite blush på kinderna. Vad Jag har ingen makeup på huden. menar du? Nej men det är sant. Nu blir jag så. Jag lovar. Du ser ju, det Alltså blir ju jag brukar lite... inte tänka på smink och så, men jag stod verkligen och tänkte Ja, att eller jag har hur? sminkat dig. Ja, så Nej. tänkte jag så här, vet ni, längtar så Alltså, mycket tills vi ska det- prata smink. För då Ja. tänkte jag, vad är det du Nej har? men vet du vad, då har det kommit fel nu ska jag älskar smink, jag älskar Ja. smink. Men jag är väldigt enkel när det kommer till makeup. Men, du ska få fortsätta här i ditt lilla. Ja, vad har du för fler frågor och funderingar? Det här Dag. är glowkrämen. Vår glowkräm innehåller lite lätt pigment, det gör inte något annat. Just det. Så man blir ju lite lätt tinted. Ja. Men det jag brukar säga så här, ibland vi säger så här, det är makeup eller vadå? Jag brukar säga det är en hybrid, det är ingen, alltså det är Men inga... det var ju inte den där jag testade. Jaha, men det där är ett serum Ja, det utan... var det jag menade. Utan, Ja, oh det my här. God. Ja. Oj. Ja, här har vi något annat. Alltså, Alltså den är otrolig. Det är verkligen men lägger så du här- den i hela ansiktet eller lägger du den bara på vissa punkter? Man kan lägga i hela ansiktet, men det jag gillar är att göra lite så här bara lätt på kinderna, näsan, pannan och hakan. Alltså Ja. bara lite så. Hur mycket använder du fortfarande av annat för att testa? Alltså ska jag vara helt ärlig, jag har testat så mycket i mitt liv. Alltså det är så här, Du är klar. jag är klar. Men är det något som är liksom helt nytt som liksom våra fabriker är så här, det här är en helt ny formula. Det här är så här, det här är så här och säljer in det till mig och jag utvärderar den och testar den. Och som säger, men fast den här personen har också gjort det. Som vi har ju som typ stora brands som gör sydgräns. Ja. Det är det där som är, man får ju typ veta lite. Ja, så jag får ju veta alltså väldigt mycket. Och då blir jag så här, är det ni som gör den? Va? Du vet så. Så det är väldigt mycket så här, jag springer runt. Ja, det här är det som Tully har. Ja, eller jag hur? älskar den. Använder du Jag använder den. bryn eller gör du Min ansiktet? mustaschgumman. Tar du bort hår på något annat sätt? Alltså, Nej, jag har gjort laser så Ja, jag, det får, har du. jag får inga hår. Du Jag får har- inga hår. Växer Nej. det så är det ögonbrynen som växer som skog. Ja, men det vill man väl ändå. Och sen mustaschen vägrar jag lasra för att jag tycker det gör ont. Va? Ja. Okej, så den rakar du eller? Ja, jag rakar. Men gud, är inte det jobbigt? Måste du inte göra det ofta då? Faktiskt Mot att- inte för att jag har gjort laser förut. Okej. Så när det växer så växer det så här Ja. enstaka så här. Och Här är är det det en mina tandborste? favorit tandkrämer. Ja. Från Marvis and the Humble. Har Ja. barnen liksom fattat att du har ett eget brand? Gumman, alltså jag gömmer allt från dem. Ja. De är såhär, men mamma, alltså glowkrämen kan vi väl få använda? Jag bara, nej, ni har fortfarande bebishud. De kan få mist ibland. Ja. Ibland får de lägga lite utav glowkrämen, typ så. Och lite, Är det någon lite produkt alkohol. alltså i hudvård som du känner så här, den här kan jag inte vara utan även fast du har gjort egna? Eller kör du bara din rutin nu? Jag I kör livet bara så? min egen. Alltså jag körde mantel innan. Ja, och lite den serumet Ja, och- det här. Paula's Choice, jättebra. Treatment mask liksom. Men alltså när du kör ditt egna och du är mycket i det här utvärderingsfasen. Återkomma, ta beslut. Jag hinner inte testa annat heller. Ska vi sätta oss och ta lite smink eller? Ja, det kan jag göra. Är du redo gumman? Ja,
för din My handväska. makeup bag. Jajamän. Vem har liksom en så Jag har LV-handväska som... Gumman, det här är så kaos. Du hittar allt från rakhyvel Yes. till ögonfransböjare. Det jag gillar, jag ska säga till dig vad jag gillar. Ja. Om jag vill vara lite extra, då använder jag det här från Swede. Foundations för mig är big no. Då gillar jag det här mirakelpudret. Ja. Den innehåller ju lite mika och ger det lite den här blurrande effekten och så här. Det blir verkligen jättefin glowig utav den. Den gillar jag. Mascara Jag lägger dem använder här. jag också bara från dem. It Cosmetic har ju lanserat den här. älskar. Balmen. Alltså det här är så, alltså Huda. För att den är så tunn. Alltså kolla. Ja, det här är så här, skulle du göra en sån produkt så skulle det typ vara så här. För att det är, Ja, det de här är så tunn jag. och, ja. Exakt, det här är så jag för att det är 92% serum. Det är jättemycket, alltså den är hybrid mellan makeup och skincare. Det här kan jag ha. Ja. Tar du då bara på en borste? Typ, Ja, jag tar med deras egen borste. Den är säg. så bra. Det är min favoritborste. Nu jobbar jag ju också med dem, men det är alltså genuint. Ja, nej, de är så Älskar bra. dem. Sånt här gillar jag också. Är det som brons? Ja. Pudrig? Ja. Ser lite så här solkysst ut. Nu vart det, gud, det här vart ju bara Swedes. Ja, verkligen. Ja. Man är som en sponsor. Men det är ju så. Man kan tro att vi blir betalda för det här, men det har Men- vi inte. Den här gillar jag också från It Cosmetic. Ja, det är en av mina favoriter. Alltså jag gillar deras för att det känns mer att de också är måna om att det ska vara så här solskydd i, lite mer hudvårdande. Det är inte bara täcka och Nej. klart. Swedes egna är också jättebra. Den har påminner mig om Estée Lauders Double Wear. Men jag tycker det är lite för tungt. För täckande. Tycker du den där är förtäckande? Ja. Då vet man nivån. Ja, alltså Den är ju så lätt, tycker jag. Tycker du? Jag tycker liksom det täcker alldeles för mycket. Ja. Vad har vi mer för kul? Vi har ju de här från Road. Gillar du Road? Ja, nu har jag fått dem här bara för liksom utvärdering. Alltså. Ja. Isadora. Isadoras. Okej. Flex. Älskar den. Det där är en bra grej. Ja. Ja. Det här är Deep en bra black. grej. Det är bra. Jag gillar den. Den håller faktiskt hela dagen kan jag säga. Men det är bra tips. Deep black. Det är många som undrar om just eyeliners. Läppar. Sa du innan att du tyckte att den påminde dig om? On Road? Aha. Vadå trodde du? Nej, jag bara undrar. Jag tycker det är kul för att vi har ju faktiskt samma fabrik. Nej, jag lovar. Oj, det är så. Ja, det är helt Vad är sjukt. det här då? Det här är en crayon. Det är ingen långständ, crayon. det kommer inte Nej. hålla som ett berg. Men den är verkligen så här smudging. Alltså du blir bara besatt utav att lägga den hela tiden. Jag älskar den. Alltså jag älskar den. Den är alltså så fin. Ja, den är jättefin. Men annars när det kommer till läppar, alltså Fenty Beauty, det går alltid hem. Jag älskar, alltså Ja, jag med. det blir inte det här klibbet, men det blir ändå liksom plumpy. Clarins gillar jag också. Ja, den klassiken. Ja, den här läpparna är också jättefin från Anastasia. Just det. Den De här gillar jag. sitter rätt bra va? Det gör de, men jag skulle inte säga hur länge som helst. Nej. Alltså man märker ju att det är Jag tycker det är svårt det här. För att det är jättesvårt. jag gillar mest de här crayon-grejerna. För jag tycker de är så smudgy och härlig. Använder du mycket såna här lipstains? Nej. Nej. Jag gillar läpppennor som håller. Ja. Och det är ju liksom ett av våra nästa släpp. Vissa läpppennor som håller väldigt länge är så jäkla torra Ja, jag vet. och Det smular. är typ därför jag aldrig använder en sån. För jag Ja. bara, Och sen så har vi ju våra egna. Det är Melting. den. Var det den du menade? Ja men det var det här som jag var hemma hos någon och hon bara, den här. Ja, jag vet. Och då Den är pratade vi verkligen om, melting. är det Mario? Ja, The Makeup of Mario. Exakt. Ja. Och jag bara, det är ju alltså otroligt. Men tillbaka till lite annat som du gillar. Här har vi Charlotte Tilbury. Deras Magic Cream. Kör du den ibland under? Alltså jag tror jag har kört den typ 2 gånger. Du ser ju. Men den, alltså, den ska ju vara bra för att typ bara blurra huden underifrån. Det kanske är lite mer för de som har mycket ojämnheter. Inte för dig själv så att säga. Nej, det ska jag. Du bara, alltså, jag vet inte hur det känns för alla. Nej, men vet du vad? Alltså såna här grejer är inte till för mig. Jag testar Nej, jag vet. jättegärna, förstå formulan, förstå produkten. Men jag hade inte gått och köpt det här själv. Alltså det hade jag inte gjort. Det jag hade gått och köpt själv, det är typ så här. Från Idun. Ja. Älskar deras bronzers, blush, samma som Swede. Alltså jag gillar sånt. Ja, de har faktiskt också väldigt bra. Jag gillar Idun. Alltså jag tycker deras, alltså den här är ju också typ sån här grej som jag använder ganska mycket, tycker jag. För att vara jag. Vad är liksom den frågan som flest ställer på Instagram till dig om skönhet? Det mest alltså, ställda frågan, det är typ så här utifrån deras hud.
Hoda, vad skulle du säga om mörka ringar? Vad skulle du säga kring det här? Men sen är jag också väldigt realistisk i mina svar och väldigt försiktig. Jag lovar inget för att alla hud är olika. Ska jag kunna ge rekommendation för dina underögon måste jag veta, är det genetiskt? Har det kommit efter sömnbrist? Alltså, det finns så mycket aspekter. Det är inte liksom bara rekommendera en produkt som passar alla. För det kommer det aldrig göra. Du måste ju liksom välja individuellt för varje person. Så det är väldigt svårt. Men det kommer jättemycket hudfrågor. Det kommer jättemycket hälsofrågor. Jättemycket relationsfrågor. För de vet att jag och min man har varit tillsammans så länge. De är så här, men vad är hemligheten? De gillar så här, barn. Vad är hemligheten? Jag skulle säga hemligheten är respekt. Respekterar du din partners åsikter, känslor, tankar, tid och det den gör för dig, så gör det väldigt mycket i din relation. För att man får inte glömma bort att man är inte en person. Alltså jag och min man är jätteolika. Han är den här lugna liksom. Och jag är med den här det överallt. Alltså jag skulle säga att eftersom vi driver företagen ihop så har vi oftast våra veckomöten. Och då tar vi lunchmöten. Det blir ju vår lilla tid. Men då handlar det om jobb. Det handlar ju inte liksom om oss. Men vi försöker. Vi har sagt att måndagar är då vi börjar med en bra dag. Och då ska vi försöka gå och äta frukost ihop. Och då går vi igenom hela veckoplaneringen. Och då bråkar man Då kan man ju också då får du göra de här grejerna, jag gör de här grejerna. För att alltså, innan det kunde vara så här, shit, Asia hade ju match idag. Och det är så här, men gud, jag bara skynda dig. Och han bara, men jag trodde du hade koll. Jag bara, men jag trodde du hade koll. Även om det finns i appen. Det funkar inte när du har så mycket bollar i luften. Du måste ha det liksom strukturerat. Och samtidigt är han här ute med de här småttisarna. Ja, Jag ser dem han har här fullt ute upp. Alltså, hur nej, de gud. hår runt här. De här. Ja, nej, Vart lägger gud. de äggen? Alltså ibland så kan vi hitta lite ägg. Vill du gå in och kolla? Ja, lägger de äggen i liksom huset? Då? Ja. Nej, vad gör du? Vad gör du? Nej, ska du ha skon? Det är skon! Vi kan byta. Kom. Inte skon! Du får ta mina. De tror säkert att det är så här... De tror ju att det är några grejer där ju som de ska äta. De tror säkert att det är mat. Kom. Så rädd för höns. Ta mamman nu där borta. Ta mamsen. Kom igen hörni. Nu går vi. Vad vill du mig? Du har verkligen siktat in. Nej, vad gör du? Vad vill hon mig? Alltså hon är riktigt så här och tigger hela tiden. Ja. Vågar du gå in eller? Är det någon där? Eller? Ja, det är klart det är. Nej, är det? Ja. De ruvar ju där inne, Elin. Ja. Kan du gå in? Ja. Ja. Vill du? Ja. Vågar du inte? Nej, jag tror inte det. Kan du filma henne? Det är min man som gör det här. Fy fan, Emelie. Ska vi se här. Jag ska bara titta om ni har skjutit ut några ägg här. Förlåt. Här hittar vi. Titta. Oj, många. Oj! 4 stycken. Ta dina jävla ekologiska äggar. Så. Gud, du kan ju vara med i så Bonde söker fru, tänkte jag så här. Kolla vad cool. Nej, den här kolla. är grön. Får se. Ser du vad varm? Elin, de är varmkänd. Vill du steka dem på en gång? De är ju helt varma. De går ut från andra sidan. Ja. Jag har det öppet här. Vi hade ju, räven kom ju och tog alla. sluta. Ja. Vi hade en räv som tog både våra kaniner och alltså en kanin lyckades överleva. Eller vår kanin lyckades överleva, men den dog dagen efter. Va? För den var så... Traumatiserad. Men den tog varenda hörna, varenda anka. Alltså ni kan ju förstå hur min man mådde. Åh, herregud. Alltså det var som en mordscen här, jag skojar inte. Okej, det här är vårt sista segment. Du skulle välja 3 favoriter och jag skulle välja 3 grejer som jag... Mina blev 4. Ja, men så blir det. Jag tog 3 grejer som jag ser mest fram emot att testa. Ja. Från ditt märke. Ja. Ja. Berättar du varför du gillar de här så mycket? Jag älskar Iduns setting spray. Det är som att sminket håller verkligen hela dagen. Alltså den är jättebra. Nu är den helt ny för jag har tagit slut på den andra. Men för makeup då är det från Idun när det kommer till setting spray. Ja. Sen har vi den här som jag älskar. Scalp treatment från Maria Åkerberg. Den här Är det den jättenice. som är Rosemary? Ja, precis. Den är jättenice faktiskt. Sen när det kommer till, alltså om jag verkligen måste välja så kan jag inte vara utan dessa 2. Nej. Våra glow pads, Ja. de här. Bara de här räcker för att verkligen få så fin, fräsch, jämn hud med glow.
Och så är de väldigt rika på produkt så det räcker liksom väldigt länge. Och sen självklart glow-produkten, alltså glow-krämen. Ja, det är din fan. Alltså det går inte. De här två, om jag glömmer bort allt och har de här i min väska, då blir jag så här, tur att jag har de här. Typ så. Ja. Det jag ser mest fram emot att testa, dels padsen, för att jag älskar Exivians padsen, alltid gjort. Men sen den här, för att den känns en otrolig konsistens. Jag vet inte om ni ser, men det är som en gelé här i. Det är liksom inte bara en vätska, utan den är, då kan man förstå hur plumpat det blir. Thank you darling. Tack snälla att vi fick komma hit. Ja men tack själv. Alltså, jag är så det var glad jättekul. över att få ha sett ert hem, se alla dina produkter och främst att träffa hönorna. Nej men så kul. Och det är roligt också att få bjuda in och få bjuda på sig själv lite. Så jag hoppas att tittarna tyckte att det var kul också. Det hoppas jag med. Och så ses vi snart igen. Hej då! Nej, du får hålla i. Du får hålla i. Nej, kom inte nära. Nej, jag ser hur den inte... Lugn. Så. Nej, du Så, håller. nu. Du håller. Jag håller den här. Okej då.